Arbjørn Hansen, Jan Ottsen säger undan det nu att det är 4 månader till KF. Att du och Bachelor Gerst har spelat finaler i fotboll för en gång månader. Ja. Det är större månader. Det lägger så högt inne och lägger oss att löska som man spelar för skusten. Det larmor och det är helt något annat. Kommer det överstå att du bara för silver där? Ja, inte överstå av men tar här några spelare som kommer tracka till ta ändra. Ta tracka till det att ta imon alltid. Det vill skora inte bättre så går det vara så nöjd. Det är flera som vill så att det inte spelar sälja väl ut det. Kvar rycka sälja ut lite det. Ja, alla spelar jockon. Det är ju själva stora så tar det rymligt höjer i världen så vi ska helst satsa på standa kompakt i världen så helst köra kontra eller halvkontra ner efter. Men vad har det så last det? Ja, så vi aldrig vet lära kvar vi spelar nästa och att vi har mycket motsträck mot nästa för. Vi ska komma och finna box nästa för. Bra, stort tack för det. Absolut.